Sådär. Det här kommer bli en kort liten mini-bibelskola i grunderna i livet tillsammans med Jesus. Vad det innebär att vara en kristen eller en lärjunge till honom. Och vi ska utgå från 7 stycken ord. 7 stycken saker som Jesus säger till oss att göra. Och om vi vill följa honom så kan det vara bra att vi tänker på vad han faktiskt har sagt till oss. Och se vad det innebär i våra liv. Och det första som vi ska tala om nu, det är någonting som är ett av de första sakerna Jesus säger. Det säger han i Markus 1 och 15 bland annat. Han säger så här att himmelriket är nära. Omvänd dig därför och tro på budskapet. Tro på de glada nyheterna. Och det här är en av de första sakerna Jesus säger till oss. Att vi ska omvända oss och tro på honom. Vad innebär det? För det första, omvändelse betyder sinnesändring. Att jag går från en världsbild, kanske en världsbild där jag inte har trott att Gud existerar, eller jag har inte förstått att Jesus är uppenbarelsen av Gud, att Jesus är Gud som har kommit och blivit människa, att jag inte förstått att Jesus är Herre och Kung i universum, till en världsbild där jag erkänner och bekänner och tror på Jesus är Herre, Jesus är Kung, Jesus är min Herre och min Gud, för att citera lärjungen Thomas. Omvändelsen innebär att jag vänder mig från ett liv utan Gud till ett liv i gemenskap med Gud, till ett liv där jag räknar med Gud, till ett liv där Gud är en del av mitt liv, en central del av mitt liv. Det innebär att jag vänder mig bort ifrån det som Bibeln kallar för synd. Synd är allt som har skilt mig från Gud. Synd är allting som har som bryter ner, som förstör relationer. Och i Bibeln, vi har ju fått den här boken, så ser vi om vi läser Bibeln så ser vi Gud talar om för oss ganska tydligt i många områden vad som är rätt och vad som är fel, vad som är synd och vad som inte. Och vi har alla brutit mot Guds lag, vi har alla syndat, vi är alla syndare, säger Bibeln. Och därför behöver vi alla omvända oss och ta emot förlåtelse. Vi behöver alla vända oss till Jesus, tro på vad han har gjort för oss och börja leva tillsammans med honom. Det finns ingen annan väg in i Guds rike. Det finns ingen annan väg till Gud än genom att omvända sig från synden till Jesus, tro på honom. Vad är det då jag ska tro på? Jo, jag behöver tro på att han har dött för mina synder på korset. Att han har burit all min skuld, all min skam, allting som har separerat mig, som har skilt mig ifrån Gud. Allting som jag är skyldig till. Jag måste inse att jag är skyldig, jag har brutit mot Guds lag. Men allt det har Jesus tagit på sitt kors. Han har tagit straffet. Han har tagit Guds vrede över min synd och din synd på sig. Så att när jag tror på honom så får jag evigt liv. Jag kommer inte bli straffad för min synd, utan jag kommer få ett evigt liv. Och det livet finns i Jesus, i gemenskapen med honom. Det behöver jag tro på. Jag behöver tro på att Jesus uppstod igen från de döda efter 3 dagar. Han dog inte bara. Det finns massa människor som gör anspråk på att vara speciella, men alla dör. Det som är unikt med Jesus är att han uppstod igen. Med hans uppståndelse så bevisade Gud att han tog emot Jesu offer för våra synder. Att han accepterade vad Jesus gjorde. Det var ju till och med Gud som hade planerat det. Men vi förstår att det är accepterat av Gud, i och med att Gud uppväckte Jesus från de döda. Och så säger vi så här, att om du med din mun bekänner att Jesus är Herre. Alltså du har gått från en världsbild där kanske du själv är Herre, eller du tror inte på Jesus, till en världsbild där Jesus är central, där Jesus är Herre. Du har förstått vem han är. Och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda. Då ska du bli frälst. Då ska du bli räddad. Då gör Gud ett under i ditt inre. Du blir född på nytt. Hans närvaro, hans ande kommer in i ditt liv och ger dig nytt andligt liv. Bibeln säger att vi var döda i våra synder. Vad betyder det? Jo, död i biblisk bemärkelse betyder att vara separerad.
andlig död är att vara separerad från Gud, att inte ha gemenskap med Gud. Och att dö fysiskt i det tillståndet innebär att för evigt bli separerad från Gud. Men att få andligt liv genom att tro på, ta emot Jesus i sitt hjärta, det innebär att den här separationen är bruten. Du blir försonad med Gud, du får en gemenskap med Gud igen. Och i den gemenskapen, i att lära känna Gud, så finns det evigt liv. Och när du dör fysiskt i det tillståndet, då kommer du att få leva tillsammans med Gud i all evighet. Så det är den första saken Jesus säger till oss: omvänd er och tro på budskapet. Amen.